cap, got the head. Oh. Very, very, very big. Grab coils. No. That's it. Let's take them to the open. Big and stone. Nah. Okay, let's have a look. Is it strong? Yeah, it's very strong. Titta hur den instinktivt bara försöker krama ihjäl mig. Den kramar ihjäl sitt byte. Det är så den jobbar. Okay, turn it off. Step out there. And don't let it curl around like that again. Så kraftig, så stark. Alltså som den nöp åt mitt ben. You could feel the power when it was actually squeezing me. Around you, yeah. Absolutely. Let me see if it's a male or female. Let go there again. So it's a female. Very small claws here. Okay. Very small. So the male's got big claws. Titta vad vacker den är. Den är ju skrämmande ormen på det här viset att, jag menar, den är så kraftfull och den hugger och allt det där. Men om man tittar på den på det här andra viset, på hur fint, titta hur fint den glänser, vilket fint mönster den har. Otroligt, otroligt vacker.